Hej allihopa och välkomna till min Instagram och YouTube kanal. Egentligen heter jag Linda Grönstedt, men jag heter Bamse Linda på artistnamn. Och alla som undrar vem jag är, och det ska jag berätta. Jag är sångerska, låtskrivare, dansare, fotograf, filmstjärna, konst och modell. Jag gillar att vara ute i naturen, och så gillar jag också att fotografera i naturen. Och ibland så fotar jag om vad jag äter för någonting, och det jag hoppas alla ska trivas på min YouTube-kanal och Instagram och Snapchat och även på TikTok. Jag heter Bamse Minnesgate Linda på TikTok. Jag har även TikTok som jag heter Bamse Linda 4 någonting. Glöm inte att prenumerera på Linda Grönsten på YouTube-kanalen till 10 000 k prenumeranter. För att jag älskar att sjunga och spela in låtar i studion på jobbet och den Vallentuna också gör jag det. Ni kan få veta om mig. Mitt liv var när jag föddes hemma i Vallentuna, i badrummet, och då kom ambulansen. Och alla som undrar varför jag pratar så här lite otydligt, det är för att jag kan inte ens röra på tunnan för att jag föddes med mina svårigheter. Och sedan så föddes jag med mitt fel på mitt hjärta. Och då var det så här. Och därför blev jag opererad mig 2 gånger när jag var på sjukhuset. Det är därför jag vill ha 10 000 k. Följare på min Instagram. Så jag säger igen att det är stort välkomna att följa Bamse Linda på Instagram och på Snapchat. Om ni vill prata med mig, så snälla, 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 ring inte mig på Instagram. För jag vill vara försiktig med vem jag pratar med, så att jag inte ska låta illa ut eller bli sårad eller få jobbiga tankar. Så jag tar en lång promenad och rensar tankar eller någonting. Men jag vill att ni alla ska vara snälla mot mig och sprida kärlek och inte sprida hat. Jag säger sista gången just nu innan vi ses nästa vlogg. Jag säger bara stort välkomna att följa mig på Instagram till 10 000 k. Följ. Vi ses nästa vlogg.